Start 100. Start 100, höger 5 över krön 60. Vänster 4 plus som är lång och ny för något. Och öppnar över krön 120. Höger 3, lång över krön 50. Höger 4 minus över halvlång över långt krön. Lucka 120. Varning vänster 5 till krön i höger 3 plus som ny på 2. Ny på 2. Till vänster 4 minus 30 höger 4 minus 50 vänster 4 halvlång. Ny på minus vänster 3 lång 250. Det är den höger 4 minus som är halvlång 150. Höger 3 som är halvlång. Höger 3 halvlång 120. Varning luft på asfalt i vägskäl 80 höger 5 minus. Ny på 4 minus. 30 till vänster 5 plus. 80 till vänster 3 plus. Vänster 3 plus här. Ny på minus. Och lite krön 120. Höger 6 ner 50. Vänster 4 minus. Ny på 3. 40 vänster 5. Och lite krön ner 80. Vänster 4 plus. Höger 5 60. Vänster 4 30. Och sen kommer den här osynlig höger 3. Till öppen etta. Här det är höger 3. Öppen etta i vägskäl. 50 vänster 4 plus. Över lite krön. Till höger 4 plus 100. Sen har vi en höger 3 plus som är halvlång. Över ett litet krön 30. Varning vänster 2 som är halvlång. Köp en lott. Sekt vänster 3 över krön, håll in till höger 4 plus. Höger 4 plus 180 om det stämmer. Nej, det stämmer inte. Lugna det lite grann. Höger 3 var det nog. Räcker där ja. Vänster 3 smalt. Höger 3 lite krön. Vänster 4 minus. Nej, det stämmer inte. Snart ett vägbyte. Fan också. Vägskäl. Vänsteryta har vi nog här borta, ja. Vänsteryta i vägskäl. Sten inån 80. Höger 4 minus. Som är halvlång. Till vänster 2 plus. 30 höger 5 minus. De öppnar över krön 40 vänster 4 till höger 3 plus. 40 till en höger 2 plus. 50. Höger 3 över krön sten inner. 40 till vänster 2. Över litet krön till höger 4 minus som är halvlång. 40 höger 3. Vänster 3 minus. Ny på något 80. Höger 4 sten inner till vänster 3 minus. Sten inner. 40 höger 4 minus. 50 höger 4. 40 höger 3 plus. 40. Sen har vi höger 5 120 och så den här krön 20 meter så är här osynlig höger 4 som är på 2. 40 vänster 4 minus ny på 3. 40 vänster 4 över krön 120. Vänster 4 som är halvlång 80. Vänster 4 halvlång 60 till vänster 3. I vägskäl sten i ytter. 40 höger 3. Vänster 3.
plus 80 höger 3. 100 höger 5 över litet krön 40, varning vänster 2. Vänster 2, vad blev det nu? Här kanske. Här kan vänster 2, till höger 2, sten i spår, vänster 2, höger 2 plus, 30 höger 2, ja det är här höger 2, 60, vänster 4 minus 80, höger 4 minus, till vänster 5, till 60 till höger 3, över krön 60, vänster 5, 40 till vänster 3 minus. Vänster 3 minus här. 120. Vänster 5 minus som är halvlång över krönet. Och så ner till en höger 2 minus. I vägskäl. 30 till en vänster 2. I vägskäl. Till öppen vänsterrätta. I vägskäl till höger 3 plus. 50. Vänster 4. 40 höger 3 plus. Höger. 3 50, vänster 3 plus mål. 50 höger 5 minus. Det var nära. Huh! Det var nära. Fy fan. Ja, vilket jävla tempo du sätter upp.